morgon världen. Välkommen till en helt ny liten video här på min kanal. Idag är det en tävlingsvlogg som gäller. Jag ska till Jäsene där jag brukar träna. Men idag ska jag dit för att hoppa DM med båda två. Både Ronja och Snappan. Det ska bli intressant. Jag kanske inte känner att jag är på så här toppform. Men någon av dem föll ett av egentligen och DM går ett av. Men jag känner fortfarande att jag har en alltså med Ronja är så här, med henne, alltså jag vet inte riktigt vad jag tror ens. Jag vet inte riktigt vad jag ska få ut av det här, den här argumentationen. Eftersom jag inte ens argumenterar någonting, för jag kommer inte på vad jag ska säga. Men jag känner att jag har en liten chans. Ja, det är kul, man vill ju ändå så faktiskt om det när man är på den nivån, så att ja, vi ska dit idag. Båda två går lätt B som förklass och sen då lätt A som själva DM-klassen. Så tävlingen börjar 9. Vi ska åka 8:30, för jag har bara en halvtimme dit. Typ inte ens det, 25 minuter, 20 minuter, något sånt. Så att, ja. Alltså det där säger inte någonting, men jag ser vad klockan är nu. Klockan just nu är typ 7:50 tror jag. Jag tänkte vara på gården 7:45, men ni vet som vanligt, jag är lite försenad. Nej, det var faktiskt att, alltså jag fick panik för att mitt minneskort i kameran, så jag tänkte i det. Men så typ, gick det liksom inte att klicka ut igen. Och fick jag så här fullständigt, för det så här, det var jättetrögt att trycka i. Så att jag tryckte inte i det hela vägen in, utan bara nästan. Och sen gick det liksom inte att få ut det. Det satt helt fast. Och jag bara så, what? Vad händer? Så fick jag ut det, så provade jag med ett annat minneskort. För det kan ju vara att det minneskortet jag hade var lite, om man har liksom fått en annan form eller, ja, helt ampligt. Jag vet inte, jag är inte så bra på sånt här. Men det var exakt samma än det andra också. Så att nu har jag problem. För nu har jag ett inetryckt minneskort. Alltså det funkar, den kopplar ju till det. Jag menar, jag kan ju fortfarande spela in med det och liksom det sparas. Men jag vet inte, jag kommer få ut sen. Och får jag inte ut så måste jag gå och lämna in den. För att det är något fel på den då. För att jag ska liksom klicka in minneskortet. Eller trycka in minneskortet och sen klicka ut det lätt. Men det går inte. Så, ja, nu måste jag fan sluta filma snart. För jag får så jävla kramp i armen. Det är helt sjukt alltså. Ja, men jag är i alla fall på väg till gården. Så vi ses när jag är framme och ska börja packa ut i transporten och hämta in hästarna. Och så var det redan dags för Snappans förklass. Det går väldigt fort och det är en väldigt effektiv vlogg. Det var ju verkligen det jag ville också. Nej. Det här fallet är lätt B, bedömning A0. Och Snappan och jag. Vi är okej nöjda med den här rundan. Jag är okej nöjd. Jag är lite missnöjd med min ridning. Och sådär. Jag kan säga att jag. Alltså hon blir ju lite pigg. Det blir hon ju alltid i första klassen. Då blir hon ju taggad och sådär. Så att hon springer på lite som ni ser här. Det är ju inget ovanligt. Men att jag i stora lägen, till exempel på den här oxen, smackar på henne, det gör det hela värre. För att hon är väldigt känslig med smackningar och ljud och sådär. Hon lyssnar ju väldigt bra på liksom brr och ja, smackningar då. Och jag smackade på henne lite för många hinder, vilket gör att hon blir lite springig och väldigt stark. Så att vi får väl en okej runda. Den är inte fruktansvärd, men det är verkligen inte vår bästa heller. Ja, det var i alla fall skönt att få hoppa alla hinder och ja, känna på underlaget och känna hur Snappan kändes och sådär. Här så blir hon väldigt stark och jag hjälper inte henne i den här svängen. Här ska jag ju liksom leda och liksom lugnt leda tillbaka henne med ytterskänken, men jag börjar smacka på henne istället och då blir hon ju bara stressad. Så det är tävlingsmänniskan i mig som tar över lite där, väldigt tråkigt. Så vi driver den. Sedan så nu till sista hindret så driver jag på och missbedömer avståndet, vilket gör att hon räddar mig men petar en bom. Så vi fick 0+8 och jag är ändå helt okej med den här runda.
Sedan då direkt till Ronjas runda. Hon är lite taggad här i början som ni ser. Ronja hoppar samma klass, alltså enligt B, bedömning A0, A0, hon med, såklart. Jag är väldigt nöjd med Ronjas grund och delar av hennes omhoppning. Det blir ett missförstånd. Ganska stort ett. Det ser värre ut än vad det kanske egentligen är. Det var ett misstag som vi kommer till, men det är inget, det släppte sen, så att det gjorde inte så mycket just då. Hon var faktiskt väldigt fin, mycket mer framåt alert än hon var förra tävlingen i Ätarbygden, vilket var väldigt skönt. Där var hon faktiskt lite mer tillbakadragen. Jag minns henne, det var ganska tråkigt, jag var inte van vid det. Då kände jag såhär, jag tycker inte att det här är kul. Men idag, eller den här tävlingen, så var hon sitt vanliga jag igen, och det var väldigt kul. Här i kombinationen räddade hon mig lite, jag kort ihop henne för att hon ska få plats. För hon har ju lite trångt oftast, men blir nästan lite väl kort. Men hon sticker ut sig för att få plats och rädda mig. Superschysst av henne. Men utöver det så är jag faktiskt väldigt nöjd med den här runda. Jag tycker vi får många fina språng. Vi kommer rätt på många hinder. Sedan dags för omhoppning och jag väljer att satsa lite, vilket jag gjorde på även snappan. Här får jag till en mycket bättre sväng. Ronja är ju mer van vid att svänga. Hon har mer styrka i sin galopp och orka, så hon har lite tajtare svängar. Sedan nu efter kombinationen, när det är en linje upp till den gröna stora oxen, så glömmer jag mina ben när vi kommer lite stort. Och Ronja är stor och säger nej. Och det får jag ta. Jag vet att hon inte hoppar om jag inte ger stöd. Och jag gav inte stöd och då hoppade inte hon, vilket jag får ta på mig helt själv. Så då kommer vi igen och hon hoppar med enkelhet. Så det var ju helt enkelt mitt fel. Tråkigt, då vi nog hade kommit placerade annars. Men jag är verkligen inte sur över det ändå. Hon var jättefin. Och sedan var det dags för snappans DM-klass. Det här är då en lätt A, bedömning A1A. Alltså, de med lika många antal fel när hela klassen hoppat går in i en omhoppning tillsammans. Och i den här klassen så blev det alla nollor, då det var några nollor. Snappan var mycket lugn när klassen hade fått springa av sig. Och jag tog lärdom av mina misstag förra klassen och gjorde inte dem i den här. Wow, för en gångs skull så gjorde man inte det. Härligt. Jag smakade inte på henne. Jag var mycket, när jag kom på stora lägen så stödde jag upp med benen istället, som jag ska göra. Och jag vet egentligen, men det blir lite fel i kommunikationen med hjärnan ibland. Snappan var faktiskt ovanligt fin i den här lätt A. Vi har ju bara hoppat en lätt A tidigare. Och då fick vi 16 fel och det var en liten tråkig runda kanske. Men en hyfsad debut för både mig och henne på den höjden, eller tillsammans då. Och vi, det här är vår andra lätt A och det gick ändå så pass bra. För ni ser ju nu att vi rider mot sista hindret och snappan. Och ja, ni kan ju visa vad som hände. Vi nollar. Sedan så var det då dags för omhoppning tillsammans med alla andra nollor. Snappan, hennes energi började här ta slut och hon är mycket tröttare. Jag visste att de som jag tävlade mot i omhoppningen var mycket mer erfaren än både jag och snappan tillsammans. Eftersom det här bara är vår andra lätt att ta ihop. Så jag hade inga som helst förhoppningar eller tankar på att rida för en medalj. Jag ville bara flytta runt och ge henne så bra förutsättningar som möjligt. Nu till första så är hon faktiskt hennes fel att vi river den här, för att vi kommer rätt, men hennes orutin spökar här, hon är lite trött. Sedan här så glömmer jag benen i lite stort avsprång, så att hon tvekar lite halvt, hon skoppar av och då petar en till. Men sedan resten av banan flyter på mycket bättre. Här stannar hon upp lite. Men det var nästan bara bra, för att då fick samla ihop galoppen automatiskt in i kombinationen. De höjde även några hinder nu i omhoppningen till medels på B-höjd. Det var också därför jag tog det ovanligt, men ännu lugnare i denna omhoppning.
Och så var det dags för Ronjas DM-klass. Hon hoppar självklart samma bana som Snappan gjorde. Hon var ännu mer taggad i den här klassen, vilket faktiskt glädjer mig. Hon var verkligen sitt gamla jag, vilket var superkul. Hon har nog kommit in i det där tävlingstänket mer och så här, insåg att det är på allvar nu. Det är så här det går till nu efter liksom, man ska säga, lite uppehåll. Så att nu har hon kommit in i de rätta tankarna. Den här lätta avbanan, den var lite trixigare än vad de senaste lätt benen har vridit. Och sådana lite trixiga banor, de passar oss perfekt. Både, de passar mig som ryttare väldigt bra. Då jag får, alltså jag vet inte, jag får så mycket att göra så att jag hinner inte tänka så mycket över. Utan jag bara fokuserar på själva ridningen. Och det funkar väldigt bra på både Snappan och Ronja. För då får de väldigt mycket att göra och då är de väldigt alerta. Och ja, men fokuserade själva. Så att sådana här banor med lite mer så här, svårigheter passar oss väldigt bra. Här på det här inget räddar Ronja mig lite. Vi får lite tight och hon ställer upp så snällt. Och även hon sätter nolla i denna klassen. Jag tänkte att ni skulle få lyssna på originalljudet i denna omhoppning. För att ni ska få höra hur klubbkompisarna hejar på mig. Jag vill bara säga att jag är sjukt nöjd med Ronja. Jag är sjukt nöjd med rundan. Det här var en fantastisk dag. Please don't be so sad, no, no. But just be awesome instead. I know your life is hard. Stuff happens all the time. But look around, it's shiny. So why do you cry? So many places in the world you need to see. So square your shoulders and stand up. Stand up. Just come with me. Forget your fears, your pain, your sorrow. It was before. Knock, knock, come on, please open up. It's a new life knocking on your. Have you ever climbed a mountain? Let's climb them all. Have you ever jumped with a parachute? What are you waiting for? Have you ever swum in the ocean? I'm on the sharks. Have you ever. När man kommer till en tävling är det alltid så här. Båda två direkt ner och rullar sig. Ja, så gött, Snappy. Ja, så gött. Ja, nu har vi kommit in i alla fall. Jag har filmat det här med telefonen för min kamera är så jävla dampig. Jag är väldigt nöjd med dagen om vi säger så. Väldigt nöjd. Alltså jag måste typ säga, eller börja med att säga förlåt. För att det är en jättedålig vlogg. Jag hade gärna haft en bra vlogg då det var så här en sådan bra tävlingsdag och en viktig tävling för året. Men det blir inte allt som man tänkt. Kameran vill inte samarbeta. Så att jag har fått filma med telefonen, vilket försvårar det hela lite, försämrar det hela lite. Jag känner ändå att jag måste publicera den här videon för att den är så pass viktig. Alltså så här,
det var en sån pass, ska säga, stor prestation, så jag ville såklart dela med mig av den. Och jag är ändå glad att det löste sig, fast det inte var som jag ville med utrustningen. Och som sagt, jag vet, eller jag vet inte ens om jag har sagt det än, men jag hade väldigt många olika personer med mig idag som åkte till och från. Robin var med i början, sen åkte han till jobbet och kom emot och över för att hon var på dressyrtävling i början. Så det var väldigt mycket så här, kom och gick, och det var folk som så här, höll en häst då och hjälpte då och gick bara med mig då och sådär. Så att det var ingen kanske direkt som jag bad att filma, för att det fanns ingen liksom att göra det, för att alla var på olika ställen hela tiden. Det var ingen som var liksom fast typ alltid med mig. Så att jag har faktiskt inte mycket film. Jag har inte kollat igenom materialet än. Det har jag gjort när ni hör det här. Eller ni ser det här. Så att det kanske är jätterörigt. Och det kanske är helt så här, vad händer nu? Vad gör hon nu? Vad är hon för typ klass nu? Men blir det otydligt så har jag ju förtydligat det för er redan avskrivit och allting. Så att ja. Jag vill bara tacka för att ni har kollat på den här videon, även fast den som sagt inte blev som jag hade tänkt. Så får ni ha det bäst tills nästa gång, för att ni är bäst. Hejdå.